här kommer då de vita tikarna. Och då har vi först här har vi lila. Hon är lite mindre. Och sen har vi omärkt. Hon är lite större. Ja. Får se på dem. Ja, så. Och mamma håller på att tvätta samtidigt här. Ja. Så är det. Ja. Oj, oj, oj. Puss på dig. Vi får i alla fall kramas. Ja.